samlat på mig en del erfarenhet med åren här nu och tycker jag har putsat min teknik också, så jag anser att jag är en tekniskt bättre målvakt idag. Att vinna är ju det bästa som finns, så det har jag kvar. Kovacs där och en jätteräddning av Alsenfeld. Max Friberg mot Alsenfeld som rånar Friberg. Kan skjuta själv, spelar istället och Alsenfeld gör en galen räddning. Passning in framför mål och vilken räddning av Reideborn. Och returen en gång, två